I den här genomgången ska vi ta och göra uppgiften. Du startar i A, det vill säga här startar jag. Och går runt i pilens riktning åt det här hållet alltså. Vid vilken bokstav har du kommit till om, av omkretsen om du har då gått i A-uppgiften? Då står det 30% och då behöver vi titta ett helt varv runt så här. Det är ju 100% och vi ska gå 30%, det vill säga det är mindre än 50%. 50% hade vi ju haft här och 30%, det måste ju vara lite mindre än en tredjedel av den här. Det vill säga vi måste ha kommit hit, eftersom kommer vi hit, ja, då har vi nästan kommit 50%, men det här är ju inte nästan 50% utan det är 30%. Och vi kan ju se det som tiondelar där också. Då ska vi komma till 3/10. Så vi måste i A-uppgiften kommit till B. I B-uppgiften då så har vi 70%. Och 70%, då tänker vi, det är ju nästan 3/4. 3/4, 1/4 är ju 25. 3/4 är 75. Om man tittar till ett varv så här så har jag ju 75 skulle jag ha här. Om jag delar in den här i fjärdedelar så 75 hit. Men det är ju inte riktigt 75 här. 70% är nära 75%, men nästan framme vid 75%. Det vill säga då ser vi att det måste vara det som är rätt i det fallet. Och sen så har vi en C-uppgift och där står det 100%. Ja, då kommer vi ju tillbaks till A. Då har vi gått ett helt varv runt hela den där. Och slutligen har vi en D-uppgift och där står det 180%. Och då har vi gått ett helt varv och sen så har vi 80% och det är ju andra varvet då. Och då är det nästan så att vi har gått ett helt varv till. Men vi har ju gått mer än 75%, så då måste vi ha kommit till E där. Då har vi gått ett helt varv och sen nästan ett helt andra varv också. Men har du glömt det här med procenten så gå då in på dallesmatte.se och kolla på genomgångar på det här.